Nej, inte så. Här sitter jag och vi och spelar förmodligen världens mest konstiga spel. Ja, herregud. Det här. Alltså det är breakout. Skitsvårt att få igång och sen så är ännu jobbigare att styra för man styr med den här lilla saken där. Det är en gula. Ingen av oss är direkt bra på det. Hur får vi igång den nu då? Nej, jag vet inte fan. Jag vet inte, jag klickar på start nu. Jätteskumt spel. Ja. Okej. Ja. Men det verkar lite lättare att kontrollera än det här. Vad var det vi tryckte på sist? Du bara tryckte på någon random här. Ja. Vänta. Breakout, two players, okej? Ja. Start. Player one. Och sen? Progressive. Nähä. Nähä. Det var inte så här. Skumt spel. Oh, what the fuck? What? Va? Cavity, three players. Jag tror bara vänta tills de andra blir lediga. Ja, det är lite såhär nitlossen lite. Ja, såhär. Det är spelet som jag sedan ingen vill spela. Jag ska skriva på det här. Ja. Det är inte på färgen som kan kasta så vi kan se för att fucking Sandberg. Ja. Det är inte Sandberg. Jag failade med det. Jag släppar man den här. Nu kommer de efter dig. Shit, shit, shit. Akta fågel. Vad ska jag göra? Jag kan inte göra det. En timme är det på det är första delen. Första! Underbart. Ja, här var ni! Går det bra? Jag klarar första gången. Nej, det kan man inte. Nej, det är inte så att ja, det är inte bättre med vad vi ska få. Nej, nu är det inte på röra, det är bara ja. Jag vet, det är jättesvårt att inte bli. Och nu ner. Det var inte jättemånga här inne. Fråga då. Nej. Nu kör vi något annat nytt spel här. Det här med Outstrap var lite stilligt. Är den stelen? Ja, det är fortfarande stel som fan. Alltså. Skjut, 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 ladda, skjut på Sega! Men det kanske inte var. Shoot! Nej! Klarar du banan? Eller får du slut på bränslen? Nej, det klarar du. Yes, vi var klara första banan. Ja, nu blir jag så här. Vilken skjuter du med? Nej, jag skjuter med halvtiden. Okej. Nej, det ska jag göra. Du kan testa här. Vad sa du? Testa. Jag kan filma. Ja, nu kör vi. Jag menar han bara fortsätter. Vi kör Isak här då. Och där nere är jag. Hur skjuter jag med den? Jag visar kontrollen ser ut. Ja, det är så här första gången jag spelar Sega faktiskt. Här är det inte Sega. Jo, där.
Ja, jag ska fortsätta skjuta på dem. It's like alltså den där då. Ja, det är jag. Yes. Nej. No. Game boom. Fail. Ja, vi går vidare till nästa här, ska vi se vad vi har för kul. Det är bara kul att köra. Ja, bara lapsa runt. Här sitter Blömkvist. Hej Blömkvist. Hej Stoffar. Det där ser ut som ett bättre spel av ditt spel i alla fall. Ja, det är fighting. Nej, vart? Nej, du. Folk hamstrar på de här spelen. Vad är det här då? Det här kan vi köra. Funk och Fever. Ja, player 2 även. Vilken? Hallå! Det är lite något bra. Nej, ingenting. Jag bara går runt. Kalle vloggar också. Flitigt. Det blir mycket vlogg här. Ja, det är alltid en massa småvloggar. Är du rätt spelat en del? Ja, nej. Du får igång det med. Men när det är farligt, då fattar man ju. När jag tar det så fattar man ju att det inte funkar. Ja, Atari funkar sen. Då som jag såg där GPS såg där. Bäst av Atari, jag bara okej, ingenting. Ja, det var som när jag såg där på DS-spel. Bäst av Atari, såg där okej, ingenting då. Atari är inget speciellt bra där. Han tog en bil. Ja, jag tror att jag kör på den här. Det är en stöd konsol som man inte vet. Nej, du har det. Jag vet. Du har det. Nej, men det går. Jag får ta skicka. Hallå. Ja, jag kan tänka mig att gå lite där. Ja, hallå. Nej. Allting funkar med det här. Jag tackar för lite skit. Jag ska nog gå tillbaka till den här stora salen. Hej, hej! Hej! Ska du filma lite nu? Nej. Okej, ska vi se vad vi har mer. Jag vill bara sitta och vänta på dem. Jag vill typ att Super Mario Bros ska bli. Det är helt kul. Jag får vänta på dem. Ja. Vi väntar på att Kalle ska komma bara. Så vi sitter här och chillar nu och väntar på killen med kepsen nu. Ja, just. Ja, ska vi ta en. Fråga bögen. Fråga bögen. Linus vill också ta soffan. Linus vill också gå alone. Alistair mögel. Okej. Oh yeah. Vad fan är det? Oh no. Mitt svärd. Kalle skrivit till mig nu. It's dangerous to go alone. Take one of these. Vi var. Jag är säker. It's dangerous to go alone. Take one of these. Oh yeah. Mitt icklande. Det kommer bli många videor laddade upp det här. Det är gött. Det känns svårt fight. Men lite. Det här är inte svårt fight. Jag får inte lite. Vänta. Jag ger för mig jättemycket. Jävlar var 10 stycken. Kolla. Jag kan aldrig komma till Viva. Svårt fight mellan mig och Viva. Eller jag står bak också. It's dangerous, Kalle, borde du vara här någonstans? Vad fan? Vilken hatt? Vilken jävla hatt? Jag skrev att han såg mig. Han borde vara här. Hoppas. Tycker man. Jag har sett en kille som liknar honom. Så jag var inte säker på det. Jag var nära på att bli hejt. Borde vara någonstans här inne. Hoppas det. Det gör han nog. Vad just det? Vem var det då? Jag vet inte. Just det. Nu får typ alla veta vad vi sa till exempel. No!
Nuklet. Men Kalle borde vara här för fan. Jag håller honom. Inte jag heller. Men jag var när, jag vill köpa ett Super Nintendo. Jag vill köpa spel. Ja, då går du säker alltid. Fast jag väntar om du kommer hem. Jag hittade ett Super Nintendo för 200 kronor. Det var bara japan. Ja. Han är ganska lame. Det är bättre om du bara köper SNES-spel på Wii istället. För att ett, det är mycket billigare. Plus två, att ja, men det är mycket billigare. Ja, men det är mycket billigare. Ja, men alltså...